När kapten Haddock och jag kom hem stod en man och väntade utanför porten. Det var mannen från loppmarknaden. Herr Tintin? Ja, vad vill ni? Jag skulle vilja tala med er, men inte här ute. Kan vi gå upp till er kanske? Ja, gärna det. Han blev träffad! Kapten, hjälp mig! Ja, de dödar er också! Vilka då? Vad heter de? Försök att tala! Där! Det är bara några sparvar. Vad menar han? Han är medvetslös. Nästa dag stod det i tidningen om skottdramat. Och kapten Haddock läste att mannen sårades svårt och avled utan att återfå medvetandet. Stig på, kapten. Jag talar just med sjukhuset för att höra hur den skadade mannen mår. Ingen är det, han är död. Ja, hallå? Alltså, det är oförändrat. Har han några utsikter att klara sig? Alltså, ja, tack doktor. Ja, men titta här, i tidningen står det att han är död. Ja, det är kanske inte riktigt schysst, men namnet är ju inte utsatt. Meningen är att mördaren ska tro att han lyckades. Ja, då kanske vi har en chans i alla fall att få veta vad han menar med sparvarna då. Ja, jag hoppas det i alla fall. Dupontarna hade hittat på ett som de tyckte genialt sätt att få fast plånbokstjuven. De hade tjudrat plånböckerna med tjocka gummiband. Och mycket riktigt fick de nappen då vid spårvagnshållplatsen. Där kommer vagnen äntligen. Plånboken. Har du sett? Nu är du fast i alla fall, din bov. Nej! Rätt i ansiktet. Stanna din skurk, stanna, annars skjuter jag. Nu fick jag tag i kavajen och nu släpper jag dig inte. Men boven släppte kavajen hellre än han själv åka fast och lyckades kasta den över huvudet på Dupont och försvinna. Nästa morgon ringde Dupontarna och sa att de hade hittat min plånbok. Och jag fick tag på kapten Haddock och sprang dit direkt. Jo då, jag visste det är min plånbok. Jaha, han hade 7 stycken i fickan. Säkert hela dagens skörd. Titta nu kapten. Här är pergamentbiten som satt i masten på enhörningen. Men hur fick ni fast tjuven? Fick fast? Ja, ska sanningen fram så fick jag bara fast kavajen. En bonjour.